Då är vi tillbaka, nu har vi värmt upp och nu kör vi på, eller? Grabbar? Jajamän. Japp. Ni verkar lite sådär, trötta efter uppvärmningen. Nej, absolut inte. Är vi varmkörda? Ni är varmkörda. Lättare än någonsin. Nu är det. På hugget. För nu ökar vi takten. Vi börjar med att lyssna till lite systemsnack och sånt där från tränaren i Bayern, Anders Linderoth. Vad använder ni för spelsystem? Vi använder ett 4-4-2-system i grunden. Kan ni beskriva det? Ja, det är i och för sig varierat. Vi kan spela både med ett rakt mittfält och med ett diamantformat mittfält och till och med ett T-format, fyra man av mittfält emellanåt. Så att, det är helt och hållet beroende på motståndet. Varför har ni valt det? För att vi tycker det passar vår spelartrupp bäst. Och vi har värvat spelare efter det spelsystemet. Vem har bestämt spelsystemet? Det är klubben som har en filosofi. Att så ska Hammarby spela och då blir det det. Du sa att ni köper in spelare som ska passa in i systemet. Ja, naturligtvis gör vi det. Vi köper inte spelare för ett 4-3-3-system, men vi spelar 4-4-2. Vilket är det bästa sättet att få in nya spelare i systemet? Nej, det bästa är att genom att visa vår manual och visa hur vi spelar. Så att de är överens med oss att så vill de också spela. För annars finns ingen anledning till att spela som vill spela ett annat spelsystem. Vilka svårigheter kan det finnas med det? Nej, det är ju om de är vana vid ett annat spelsystem naturligtvis. Men oftast är spelarna pass flexibla så de klarar av flera olika spelsystem. Tycker du att det snackas för mycket siffror med 4-4-2 4-3-3 och 4-3-3? Och har det verkligen en sån stor betydelse som ja, tycker och experter vill göra gällande? Nej, det har det definitivt inte, utan det gäller att täcka plan så mycket som möjligt. Att alla försvararna och motståndarna har boll och alla är anfallsspelare. Och sen gäller det att utnyttja de ytor som finns. Det är alldeles för mycket snack om spelsystem, definitivt. Det är väldigt många klubbar ute i Europa du inte kan tala om vilket spelsystem man spelar efter bara på grund av att spelarna rör sig i helt andra positioner. Hur mycket tillåter du att spelarna improviserar? Väldigt mycket, för det bygger mycket av vårt anfallsspel bygger på att spelarna vågar göra någonting själva. Det finns ingen tränare i världen som kan rita upp en fotbollsmatch i 90 minuter. Det där var Anders Linderoth, tränare i Bayern. John, som Hammarby supporter, hur stor skillnad blev det i spelsystemet när de bytte tränare från Søren Kratz då för 4-5 år sedan till Anders Linderoth? Ganska stor skillnad. Det var långa bollar på marksätt som gällde innan då. Men den filosofin sattes ju av styrelse. Ja, de satte ju den långsiktigt. Anders visste ju om den när han kom att så här vill vi att Hammarby ska spela. Och det de håller fast vid. Och även håller fast vid det i HTFF och det tänket längre i åldern också. För spelare i Hammarby. Som supporter när man går och tittar på Hammarby, vad är det för något man känner igen då från år till år? Alltså, förutom att det är en 4-4-2, men vad är det för någonting som är liksom deras signum? Med Linderoth menar du? Ja. Ja, det som är hans signum egentligen, det här kortpassningsspelet. Det ska vara snabba vändningar, det ska vara hög press. Och när det funkar och det går snabbt så är det jättebra. Men som mot Köpenhamn då sist när ingen springer och ingen möter upp bollen utan alla springer för sig själva så brakar det ju bara samman. Men man ska hårdra det för de andra. 4-4-2 med Søren Kratz, långa bollar, SM-guld. 4-4-2 med Anders Linderoth, kortpassning. Ingenting som har segrat. Som supporter, så vad är bäst? Liksom? Är det att de spelar vackert eller att de vinner? Det är en dum fråga kanske. Ja, det är en dum fråga. Det är så självklart svar tycker jag. Det verkar inte vara helt självklart på Söder. Men för mig är det självklart viktigast att vinna. Ja, det är njutet. Men ni har vunnit. Ska vi kolla in lite, för det finns ju faktiskt två stycken varianter som Bayern kan spela. Nu har vi ställt upp här på bordet 4-4-2. Vad jag förstår så har de rätt offensiva yttrar som går så här. Och sen så emellanåt så har de Fiskbenet och Jensen. Så det blir två stycken defensiva mittfältare, inne mittfältare. Blir det stor skillnad när de ställer upp på det här sättet kontra att det blir mer när Petter Andersson lirar? Då drar de väl in alla de här på det sättet, eller hur? Yttrarna håller sig nog ganska långt ut ändå. Men det lustiga var ju, man tyckte då att när Erik Fischbein och Mikkel skulle köra första gången tänkte man att det känns som en rådefensiv uppställning och sånt. Men det var ju så förra året att det var då Bayern började vinna. Det var ju för, fick vara vinnande strike på 8 matcher eller vad det var. Så det fungerade tydligen.
I England så vet jag att när Svennis testar en sån här då, diamantform, så de är rätt konservativa när det gäller fotboll. Det ska ju vara flat 4-4-2 som de säger. Det ska vara väldigt tokrakt alltihopa. Så höll de ju på att sätta morgontet i halsen när han börjar prata om en diamant. Om man tittar på, som supporter, om man kollar på matcherna, är det någonting som man lägger märke till? Att fan, vi torskade idag för att vi hade diamant eller för att vi körde som platt 4-4-2 eller någonting. Är det någonting som man brukar prata om i supporterled? Ja, det pratas ju definitivt. För jag tror alla lag har supportrar som är så här nördar på sånt. Du är ju en tydligt exempel. När du kollar Gnaget, så du vet väl nästan inte hur det har gått. Du vet hur de har spelat. Jag tittar mer på, jag har svårt att se den där kombinationen. Jag tittar mer på spelare. Man känner att en spelare som har haft en dålig dag på sin kant, då vet man att det var där de anföll, var där vi inte. Så ser jag mer. Inte de direkta positionerna. Det intressanta tycker jag de senaste åren, om vi nu ska bli lite nördiga och grotta ner oss där med spelsystem, som jag vet att Djurgården har gjort väldigt bra, AIK vill börja införa det, och sen så beroende på vilka ytterbackar ni har, det är att ytterbackarna springer ganska mycket framåt, alltså går offensivt. Jag vet Fredrik Stenman var ju bra och även Dorsin gick framåt. Nu får vi se hur Hans Stoltz fixar om han spelar på den kanten. Ja, precis. Det ställs ju ganska hårda krav på fysiskt sett för de här stackars ytterbackarna, eller som Tommy Söderberg brukar kalla dem för, linjemännen, som ska springa upp och ner med i 90 minuter. De har en otroligt otacksam roll egentligen. Kanske inte just det här när de ska upp här och springa. Men sen sitter ju alla och förväntar sig att den här killen, oavsett vad han heter, om det är Tamandi eller något annat, han ska vara här bak och försvara sen också och orka med det jobbet. Det är kanske den svåraste biten för dem. Precis, för nu tänkte jag, det var en liten tanke här, i Bayern så är det, om inte jag är helt fel, så kommer det antagligen vara Petter Furuseth Olsen som är här. Som är Erkan Sängen, precis. Och den här Petter, han var ju värvades till Bayern som anfallare, som han var då från början, alltså offensivt lag. Och så ska den här killen komma överlappa framåt. Den här yttermittfältaren tänker ju offensivt. Finns inte läge då för Djurgården eller AIK, vilka nu som möter, det lämnas ju luckor bakom de här två hela tiden. Hur ofta ser man det när man tittar på Hammarby, med att man tappar kanterna? Det finns risker. Den där högkanten funkar okej. Furuseth och Erkan springer gärna mer ner tillbaka till egen mållinje. Han har ett jäkla spring. Och Furuseth är rätt duktig för defensivt. Däremot vänsterkanten. Jeffrey Åbyns kliver helst inte på egen plan halva. Nej. Det blir totalt livsfarligt om David eller vem som nu är där har gått upp i anfall. Och de bryter snabbt på den kanten. Då är det öppen gata fram till straffan. Det ser man gång efter gång. Alltså. Om vi ska göra en liten utsvävning men ändå hålla oss i 08-området. Alexander Östlunds senaste landskamp på högerbacken. Är han en man för landslaget? Jag vet att i Bayern så är ni jättenöjda med honom och hans tid i Hammarby som ytterback. Är han så dålig som han visade upp sist? Jag såg tack och lov inte den matchen. För det var ju bedrövligt. Ja, han var riktigt katastrofalt i den matchen. Det var riktigt, riktigt dåligt. För nu är jag tillbaka där. Han spelade ytterback och gick framåt. Men här så hade ju då i Sverige Johan Elmander, gamla Djurgården, som i dina ögon inte är direkt någon defensivt lagd spelare, va? Nej, inte mycket. Varför var mittfältare överhuvudtaget? Det är ju ren form för då mig. Faller väl lite grann där med att om man vill att folk ska gå framåt och man har för offensivt lagda spelare på kanterna. Hur skulle man kunna formera laget på andra sätt? Jag vet att ni har ju rätt intressant upplägg med verkligen centrerar stenhårt då med de här tre centrala, men de är ju löpstarka de ni har på inne mittfältet. Jag tänker på Arne Engel eller Abgar Barsson, han springer där också. Det gäller ju att man Kari Arnason är också en duktig om han spelar där uppe på mittfältet. Ja, alla våra mittfältare är väl extremt löpstarka. Så att det bygger ju på att alla måste jobba för varandra. Men det handlar ju om att i det här fallet, Jensen, om man då tar då jämför med olika annat lag, är han lika bra som egentligen då er vattenbärare, Johan Arnäng? Nej, det är han inte. Vad tycker du skiljer dem åt? Nej, men Johan är ju förmodligen allsvenskans bästa, om man ska kalla det då vattenbärare. Jag ser oerhört sällan man ser Johan göra en enda dålig match. Han håller en jämn och hög nivå och springer alltid kopiöst mycket. Hur mycket betyder Jensen för ert spel? Han som sitter, alltså om man tänker vattenbärare Jensen, om man pratar om det. Defensivt betyder han väldigt mycket. Han är som en femte back. Han är ett jättejobb defensivt. Det är väldigt ofta det
motståndaren, det tar stopp på honom. Sen, nu är jag ju defensiv mittfältare, men att det tar lite väl lång tid för honom att starta anfallet när han har brytit. Han lirar hellre i sidled än framåt. Och det behöver inte vara en långboll framåt, men det kan kännas lite trögt när han ska vända spelet. Han är defensivt en väldigt viktig. För man utgår från det, att vore det inte bättre egentligen då att man har Erik Fischbein, de här två som säkrar, och sen så har man då de här två tokopp för sig. Den här killen kommer aldrig jobba hem, det är ju Jeffrey Aubin. Och sen där på kanten, att man har två. Djurgården är väl inte två defensiva och en spets framåt, va? Ja, det är olika. De vrider och vänder på det där lite då och då, men oftast är det Johan som ska vara. Johan som är den defensiva. Det här är ju, den här lämnar ju andra svagheter, den här uppställningen, och med en högre upp i planhalvan. Så att, du tänker det här hålet här? Ja, jag tänker det hålet, och då skulle man ju hellre flytta om kanske här uppe också i bestyckningen lite grann. Mm. Så man har släpade anfallare som ligger någonstans och jobbar. Men där kan vi liksom laborera jävligt mycket på mittfältet med olika typer av uppställningar. Jag tror att AIK kommer att se laborera rätt friskt från den traditionella diamanten. Jo. Får jag förstå, om man bara tar en instick då för AIK, så har jag förstått att det kan bli någon form av uppställning som är så här, va? Där man har nästan som ett L, där om man då kärnar den så flyttar in lite mer och lämnar egentligen vänsterkanten åt. Mm. Så man ju AIK spela i fjol. Ja, precis. Ganska mycket, och det är väl otroligt tänkbart att AIK kan spela så, för att mittfältet har ju fått en häftig förstärkning i Dolly Jonsson som jag inte tror kommer att nöta så mycket bänk. Och vi har Derek Boateng som definitivt inte kommer att nöta bänk. Och så Tjärnström som är kapten. Så ja, men det behövs ju tre centrala mittfältare på plan om vi ska se att ingen av dem kommer att vara bänkad. Och det här uppställningen tror jag man kommer att se mycket. Och då har vi en flank istället som är lämnad åt sitt öde. Och då är frågan om vilken flank man lämnar. Men i Bayern så vet jag bara snabbt, Paulinho skulle ju kunna vara den som går ner och hämtar mer än Runström som kanske är den som springer mer på topp, eller är det tvärtom? Hur ser du det? Paulinho upplever inte jag som någon spelfördelare. Han är en ren striker alltså. Kasta in bollen till en straffområde så nyper han direkt, men när han går ner och hämtar tycker jag, han har inte den känslan, så jag vill ha honom på topp. Så om man ska ha både Runström och honom på topp, då måste man ha mer eller mindre som Petter Andersson eller någon som släpper bakom. Ja, fast jag skulle helst vilja köra sådär. Jeffrey, Furuset, Erkan, Petter, alla de kan funka som anfallare. Du kan lika bra ha de tre bakom på linjen. Så att det blir någon form av 4-2-3-1 uppställning, ja, eller? Man behöver ta två man just på topp. De här tre som kommer där bakom kommer komma så långt fram så att de kommer göra mål dem också. Medan de fortfarande kan slå inlägg. Någonting sånt tror jag skulle funka bra. Och lite så där blir det i matcherna också. De springer inte omkring absolut längst på topp, både Runström och Paulinho. De går gärna ner och hämtar boll då. Hur låst tror du spelare kan vara? Vi kommer få besök sen i programmet. Dennis, vi kan prata med honom också. Men hur upplever man, hur låst tror du en spelare kan vara utav spelsystemet? Alltså, egentligen ska ju spelsystemet vara någonting som höjer spelarna, alltså i en förutsättning. Men har ni sett exempel i era egna lag någon gång när spelsystemet liksom hämmar spelaren? Jag har ett ganska bra exempel sen för oss, AIK. Nej, det är så fall den Auden som ibland hämmades av spelsystemet, för han ville vara mot sådana straffområde oavsett vad bollen var. Men nej, jag kan inte komma på något sådär konkret. AIK vet jag värvade en riktig brunkare, om man säger så, en riktig, alltså Vattenberg med liksom ett stort W, Svante Samuelsson, och hade honom som spelfördelare. Det var väl helt fel. Ja, han var väl inte till sin rätt i AIK. Det var få som gjorde under den perioden i AIK. Han bör för övrigt vara den här säsongen, Svante. Vad bär han idag? Idag bär han en ny titel om inte annat. Ja, han bör avgå. Han bör avgå? Ja, tydligt. Att han behöver det. Jag vet inte vad du syftar på, men han behöver säkert avgå. Nej, men Svante var ju ett typexempel på en kille som hamnade helt fel i AIK på alla plan. Och det var synd, för det är en mer skicklig spelare än vad jag tror AIK minns han som. I årets AIK så tror jag inte att det problemet finns. Därför att de är inte så bundna till något visst spelsystem, utan där kan skifta ganska mycket. AIK kommer vi se ställa upp på många sätt. Eldet där tror jag kommer vi se frekvent, men andra spelsystem som ett 4-4-2 i diamant kommer nog säkert förekomma också i vissa matcher. Vi hade väl kanske
Marcus Johannesson som var lite hemma när han spelade tillsammans med Johan Arling när de spelade bredvid varandra fram, precis framför backlinjerna, att det blev lite långsamt där bak. Så att han hämmades helt klart av det spelsystemet, men sen när de bytte och körde Johan ensam där bak och stoppade ner Johannesson i backlinjen så fick han ett enormt lyft och är en av lagets viktigaste spelare efter det. Kanske allsvenskans bästa på den positionen. Ja, det är nog inte omöjligt. Vi ska kolla nu efter allt prat om taktik och sådana saker vad Lasse Sandberg, tränare i Djurgården, har att säga om just taktiskt snack. Ni har ju spelat på slutet ganska mycket 4-4-2 medan många hävdar att Djurgården ska spela 4-3-3. Tycker du att det är en lek med siffror där eller betyder det mycket? Jag tycker verkligen i Djurgårdens fall tycker jag att det är en lek med siffror. För jag tycker att om man sitter och tittar på våra matcher och ser hur vi spelar fotboll. Jag tycker man måste skilja på vilken spelidé man har och vilken uppställning man har. Och jag tycker inte vår spelidé är någon annorlunda för att vi spelar 4-3-3 eller 4-4-2. Utan då blir ju våra yttrar oerhört anfallsglada. Jag menar, vi kan ju kalla det 4-2-4 om vi vill. Jag menar, det är idén som vi har med att spela upp bollen efter backen, försöka och bedriva ett bra pass. Sen hur vi har formerat oss, det tycker jag är mindre viktigt. Alltså. Precis, han såg väl oss lite grann här, Lasse, med att man pratar mycket spelsystem och sådana saker. En idé kanske är det viktigaste, och där vet jag att Bayern har en tydlig idé. Djurgården har en tydlig idé som uttalat också. AIK börjar sätta sin idé ganska ordentligt. Idé. Sen Rickard kom in i AIK. Och den behöver ju sätta sig ännu mer med nya spelare, men det har de definitivt. Det var allt vi hade. Nu ska vi ladda med lite kolhydrater inför den tredje halvleken, höll på att säga. Men vi avslutar del två nu med att säga hej då.